Hej på er allihopa. Då är det dags för vårt första naturpyssel. Och först ut blir mobilen. Och som jag redan har sagt tidigare så är det ingen smartphone vi ska göra. Bli inte besvikna nu. Den här mobilen kan ni ha i många, många år. Den kanske till och med håller längre än en vanlig smartphone. Det ni behöver kommer det finnas en lista på. Vi kan ju säga att man behöver ju heller inte borra hål i föremål om man inte vill. Man kan knyta snören runt om också. Men det är i alla fall ett förslag på hur man kan tillverka en mobil. Och det är ju lite svårt att fixa och ta sig igenom snäckor. Jag har prövat lite olika metoder man kom fram till i alla fall. Efter att ha läst på lite att en diamantborr är enklast. Har man inte tillgång till en diamantborr och en borr så kan man som sagt använda lim och lite annat och klura. Limpistol skulle också kunna vara en lösning. Man får helt enkelt använda sin fantasi lite grann. Men vi visar i alla fall hur fint det kan bli när man gör sin egen mobil. Så voilà, håll till godo och hoppas att ni får till en riktigt fin mobil ni också. Samla grenar som ligger på marken. Bind en krans med hjälp av ståltråd eller snöre. Se till att du får en någorlunda jämn ring. Använd en diamantborr när du borrar genom snäckor, glas och porslin. Gör det i vatten så att föremålen inte spricker så lätt. När du väl har gjort hålen så trär upp dina föremål på ett snöre och gör knutar emellan. Fäst de dekorerade snörena på ringen. Använd extra snöre som hänganordning. Vad säger ni? Det blev ganska fint, va? Så ut nu i skogen och leta efter fina föremål. Om ni kanske har en strand ni kan leta på. Eller ja, var ni nu befinner. Man kan alltid hitta fina föremål som man kan skapa något av. Lycka till!